Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäs-macken i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till loungen på KMT igen, och vi fortsätter med vår årssammanfattning på sporten här på Glimt. Och nästa gäst, bandy, Baltic, Mikael Borstner, välkommen. Tack så mycket. Ni har det lite trevligare nu med bandy än vad det har varit på några år, va? Ja, jag tycker alltid att det är trevligt, men jag förstår precis vad du menar. Det är klart att det är det faktiskt. Det är ett annat, det är väl ett annat snack kring bandy, positivt framförallt då, tycker jag. Och det har väl varit välförtjänt negativt. Men vi bara får ordning på det. Om vi tittar det tidigt här 2016, för det 16 vi pratade om först, där då fick ni ju lite fart på det igen på något sätt och var med och kvala till högsta divisionen. Du kan väl berätta lite om resan där? Ja, det var ju lite överraskande får man ändå säga, även för oss då, och framförallt tror jag för alla andra lag i den serien och bandy Sverige överhuvudtaget, att vi ändå med väldigt knappa resurser klarar av att göra det. Och det var otroligt roligt. Sen märker man ju vad tufft det är när man väl hamnar där i kvalet då, att det skiljer ju en del naturligtvis, det gör det ju. Och det fick vi känna på också. Så att. Och folk börjar hitta tillbaka igen till Tingvalla också. Ja, det är kul. Ja, det är det som finns bandintresse. Ja, det gör det ju. Men det är ju väldigt latent, det har vi ju märkt av. Då. Men det finns ett väldigt intresse när man, ja, det märker jag både på arbetsplats och runt omkring, att det finns många som känner till hur det var förr och framförallt känner till historiken. Ja, tycker jag också, gläds med att vi kanske är på gång igen då. Så att det är kul. Mycket folk lyckas nu få in någon match där och sen så även kvalet då, men det var maxprestation att ta sig till kvalet. Ja, det tycker jag nog att det var absolut. Men det var det. Det får man nog ändå säga. Det ska mycket till och vi fick det att stämma. Det var inte tur på något sätt, men vi gjorde det jäkligt bra faktiskt. Sen då så tog säsongen slut, och hur resonerar ni då inför nya säsongen? Ni är ju många som är med och hjälper till nu, så att det är lite lugnare i båten, vilket det inte har varit för i Baltic. Jag ska väl nämna Per Eksajkov som en utav dem då, men hur har du jobbat med lager då under sommaren? Och så? Ja, men alltså, man kan väl ändå säga så här att man ur ett föreningsperspektiv då, så kan man ju lätt bli förblindad när man får en sån här framgång och det har varit viktigt för oss och ja, hela föreningen att vi liksom fortsätter på den inslagna vägen och att man på något sätt då tänker sig för och inte gör om gamla misstag. Det har vi ett jättestort ansvar att inte göra. Och jag känner väl att vi har väl haft en värvningsstrategi som bygger på andra värden än pengar, och det fungerar faktiskt ganska bra. Så här långt så tycker jag det slagit väl ut. Och sen så är det här vanliga då med bandin som har varit i Karlstad under många år, att lagen ni möter, de går in i hallen kanske i juli, många av dem, och ni kommer på stor is i oktober-november. Ja, det är ju ett handikapp för er. Ja, men visst är det det, men samtidigt så kan man väl, det är väl lite överdrivet. Men det vet kanske, ja, precis, det är kanske lite överdrivet att ha en lika lång försäsong på is som man har matchsäsong, men det är klart att vi skulle vilja krypa in lite tidigare också. Sen har vi, tycker jag, en jättefin stöttning av kommunen och framförallt killarna på fritidsförvaltningen som och på bokningen där som ser till att vi får tider på och trixar och fixar så att det blir bra, att vi får de träningstillfällen vi behöver. Och jag tycker att det räcker ganska gott, även om jag naturligtvis skulle vilja ha is i början på oktober kanske, slutet på september. Vad säger du här om starten på säsongen då för er? Ja, vi hade ju en tuff start här med tre torsk faktiskt. Topplag, ja. Och där ska vi räkna in oss själva också naturligtvis. Känner jag från förra säsongen, men det var en tuff start. Vi hade Kungar borta och vi hade Frillesås hemma i en regnmatch här. Och även haft Nässjö borta då. Tuffa matcher som vi fick stryk.
några matcher var väl sådär och andra var väl lite bättre. Och sen tycker jag de två senaste matcherna här har vi vunnit då mot bra motstånd. Så nu känns det bra igen. Det är mycket lättare att jobba i alla fall. Så är det ju. Ja, vad tänker du här då om framtiden här? Vart ligger målbilden här då när vi är klara februari mars? Ja, det skulle vara otroligt kul om vi kunde blanda oss i det här med att kunna gå till kval igen. Det tycker jag det har varit väldigt, ja, man lär sig väldigt mycket, och särskilt de yngre spelarna som kanske inte har varit i ett sånt sammanhang tidigare. Man lär sig och tar med sig erfarenheter in i nästa säsong, tycker jag, märkt den här säsongen också. Så att det vore otroligt kul, men det absolut viktigaste är att komma bland de sju främsta här då, så att vi hamnar i det som blir bandyallsvenskan nästa år. Vi har ju inte lag, tycker jag, och en ekonomi för att gå upp just nu, utan vi får liksom skynda långsamt. Den bandyallsvenskan, det här är ju för att vässa till det här lite grann. Ja, just det. Nu vart jag lite nördig här. Det är klart att ingen vet vad det är för någonting, men det är två serier idag. Blir en, ja, där som ska, vart det därifrån ska upp till elitserien sen då? Ja, exakt. Och vässa till det där, som lite grann som fotbollen har tänkt med en superallsvenska då, så tänker bandyn på samma sätt, och förhoppningsvis så blir det en bättre profil på den serien och bättre matcher helt enkelt. Är det någon spelare då, så där, som har överraskat på dig i år då? Så? Ja, men jag tycker överraskat, ja. Eller kanske var bättre? Eller, ja. Ja, men det som jag tycker är roligt är att vi har fått några killar från Karlstad bandy här med Filip Palin och Fred Wemberg och Anton kom redan förra året, våra målvakt Tore Hammar. Så att, och Filip och Fred är nya för i år, och de har, tycker jag, smält in väldigt bra i gruppen. Jättefin utvecklingskurva på de två, och Filip har varit med och spelat de här seriematcherna och avbytare på mitten, och det har funkat jättebra. Det tycker jag är kul, för jag menar, det är någonting som vi kanske har saknat, att vi får upp yngre spelare från den här stan. Ja, då, som är härifrån. Det ska man ju veta också då, att det här med ungdomsbandyn har ju vi tidigare kanske misskött på ett sånt sätt att man faktiskt har brutit sig ur, och det är på den vägen Karlstad bandy blev till också då, att kunna få spelare därifrån i bästa samförstånd känns ju jättebra. Det är killar som ofta har börjat i Baltic någon gång i sin barndom då. Så det tycker jag känns väldigt intressant. Du känner att det är medvind på många planer då? Ja, det tycker jag. Jag tycker vi kommer bättre överens sinsemellan, och det tycker jag, det vore ju attan om vi inte kunde göra det. Jag menar, bandin har inte råd med det, och att vi ska liksom strida sinsemellan. Ja, vi vet ju hur det ser ut med fotbollen i den här stan och sådär. Så det är ju ändå så att det bromsar utvecklingen på alla plan, och vi är en liten sport, så att vi behöver allt engagemang och allt positivt bara kan få. Vi vill ha lite folk på Tingvalla, så det blir lite drag när de klarar ett kval kanske då. Det vore ju jättebra. Ja, jag menar, så det ska vi väl säga då, att liksom att vi ligger ju närmare sportsligt sätt att gå upp då. Men jag tycker att även på liksom klubbmässigt och på den föreningsmässigt så ligger vi bra till och bättre till än vad vi har gjort på, jag kan inte komma ihåg när, och vi har en, och då har du varit med länge. Ja, det har jag. Jag har varit med sedan 92 blir det då, så att i olika roller, men jag känner ändå att vi har fått in en bra ordförande, Erik Ramström, som ett riktigt superproffs på att bygga organisation, och han har verkligen gjort det. Han är väldigt inspirerande och oerhört viktig för oss. Mikael Borsner, tränare Baltic, stort tack för att du tog dig till och lycka till. Ja, tack själv. Och ni andra här, ni fortsätter väl att se på Glimt TV, och följ oss gärna på sociala medier, Instagram, Facebook. Sitt kvar. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.